i Tjena bloggen. Sitter här. Hörde ni det? Tjena bloggen. Nej, men det är värsta fult för att. Det här i regnet. Det regnar ute. Och det är hemskt. Förstår inte varför. Svensk sommar är hemska. Vär så är pissig och störande för att jag vill få fär på med min inte fan lyckas jag. Anonym. Nämner inte mitt namn någonstans för att jag vill inte att du hemsöker mig. Nej. Inte där heller. Tandläkaren sa för någon dag sedan att jag har fina vita tänder. Fast de är asstora eller hartänder. I tog astoligt. Fast det är askul när man kör karate. Då ska man liksom boxa bort alla och... Har det kul. Och alla har börjat använda sina tröja. Inte kul, jag fattar inte så varför jag köpte den. För nu har alla den och... Kommer aldrig kunna ha den i skolan för att alla kommer ha den. Jo då, men jag ska bara. Jag kommer kunna ha den i skolan. Jo, en sak till innan jag dör. Jag såg på Cornelias blogg att hon också gör så, men... vilka läser min blogg kan ni skriva ert namn eller typ anonymt eller jag vet inte, skriva någon kommentar eller sånt. För jag vill veta. Och så kan ni fråga frågor om ni vill. Det där lät för seriöst. Det gjorde det. Du behöver inte skriva om ni inte vill. Fast jag vill att ni skriver. Om ni vill. Ja. Annars kan ni dra till apornas planet. Hej då.